Hej, jag heter Göran Mörkeberg och är fällningspedagog och jag håller just nu på att förbereda en lektion jag ska hålla, en fällningslektion som jag ska hålla inom kort. Och varför ska man göra fällningsmetoden? Vad kan man lära sig med fällningsmetoden? Ja, fällningsmetoden är en fantastisk metod för självkänsla. Om jag vill lära mig mer om mig själv, hur jag gör saker och ting. Och om jag vill lära mig att ta hand om mig själv på ett bättre sätt. Just den här aktuella lektionen handlar om hur jag använder ryggraden och resten av kroppen. Och under lektionens gång så kommer vi att göra en massa olika rörelser. Och till exempel att göra sidböjningar i olika positioner. Och hela tiden så hör rörelsen i sig kanske inte så väsentligt utan hur jag gör det. Och jag letar efter att göra rörelsen med högsta möjliga kvalitet utan smärta. På ett så naturligt sätt som möjligt. Och jag kombinerar olika varianter, olika rörelser. Till exempel nu, en del av lektionen så gör vi istället för sidböjning, rotation. Och allting hänger ju samman. Så att efter att ha gjort en annan variation så kan det mycket väl tänkas att den första rörelsen jag gjorde blir annorlunda. Jag kanske uppmärksammar att jag kan röra mitt bäcken mer. Och därigenom fördela rörelsen på ett annorlunda sätt. Och det som sker för människor på fällningslektion är olika saker. Men oftast så kan jag upptäcka att jag kan röra mig ledigare, jag rör mig mer utan smärta. Och på köpet så får jag också en ökad kännedom om mig själv. Hur jag agerar i olika sammanhang. Ju bättre jag känner mig själv, ju lättare kan jag hantera olika saker. Vilket gör att med fällningskris så får jag ett bättre liv. Så, varför inte börja fällningskrisa du också? Välkommen åter. Vi ses snart. Hej då.